Jag sitter här med Ernie och Ola Friholt på Stocken på Orust. Människor jag har känt i nästan 40 år för ett enormt samhällsengagemang, fred, kvinnor, rättvisa, ekologi och så vidare. Och jag har tänkt att först be Ernie om att berätta lite om hur det var att komma som flykting till Sverige. För några få år sedan. Ja. Det är ganska många år sedan. Jag kom till Sverige 1950. Jag var 13 och ett halvt år. För närvarande skriver jag på en historia om min mamma i Österrike. Jag tycker att hon ska inte ha... Ja, hon ska få en upprättelse för så mycket som hon har varit med om. Och som man kanske inte förstod sig riktigt på då. Så det vill jag göra. Och i och med att jag skriver om henne så kommer ju min egen barndom så väldigt nära. Och det visar sig att det som jag minns mest är min barndom. Om man går 20 år framåt eller 30 år eller 40 år, nu är det 84 år sedan jag föddes. Så är det inte alls. Då glider man från det ena till det andra och man måste ha hjälp av att läsa på lite här och där. Mm. Men barndomen, den är så inpräntat i ens själ och i ens hjärta. Så det är både smärtsamt och mycket intressant egentligen. Också när man tänker på andra flyktingar som kommer till Sverige har jag ofta tänkt, åh, vilken bakgrund. Ingen människa frågar ens om deras bakgrund. Hur som helst, alltså jag kom hit 1950, jag var 13 och ett halvt år. Och jag skulle bara stanna något år för att... Och mamma skulle under tiden försöka hitta något arbete åt mig eller en möjlighet att fortsätta i en skola eller så. Men jag kom till min syster och svåger. De hade kommit hit 1948 redan. Min syster Gertrud Brunner, Ernst Brunners föräldrar då. Gertrud och Leopold. Och vad ska jag säga? Alltså jag tyckte det var så underbart att komma till Sverige. Det var paradiset. Det första jag gjorde, jag åt ett helt paket med russin. Du vet att detta bara att kunna äta och ingen säger, ja men vänta lite, det ska räcka till fler och så. Men så småningom så började jag ju tänka efter faktiskt. Vad är det jag kom ifrån och varför betedde jag mig så i det och den ena och den andra situationen? Varför vill jag helst att ingen skulle tilltala mig, framför allt inte på tyska? För då öppnades det någonting av skuld. Jag skuldbelade mig själv på grund av att Österrike var med i detta hemska kriget på fel sida. Ja, så att ja, men så jag började faktiskt tänka, både tänka tillbaka, men jag läste också rätt så mycket vad som egentligen hade hänt, för jag fick inte veta någonting i Österrike. När vi gick i skolan så det andra världskriget var ett kapitel som man inte tog upp då ännu. Nej, man hann aldrig så långt ännu så länge jag gick i skolan där i 8 år. Ja, men ändå, i alla fall, det var kanske, då hade jag redan gift mig, herregud, jag träffade min man, Hermann från Österrike, och vi förlovade oss och vi gifte oss, och när jag inte var 19 år än så födde jag min första dotter, Angelica, och 1,5 år efteråt kom Ida, Heide, Ida.
Och en dag när de var redan lite, och jag satt i barnvagnen och en gick bredvid, så gick jag en promenad och det kom ett demonstrationståg emot mig på vägen. Och de hade banderoller, det stod någonting om atomvapen, nej tack, eller, och fred. Och tänkte jag, där, ja, det är så jävla. Vill att gå med där. Ögonblickligen när jag kände, där hörde jag. Förlåt. Där hörde jag hemma. Men ja, så gick de förbi. Och det visade sig att de var en del av den där Aldermaston demonstrationen som pågick varje år. Jag vet inte hur många år. I England. Aldermaston. Va? Och, jaha, va? Aldermaston. Förlåt, jag hörde det vad jag sa nu. Och ja, i alla fall handlade det om kärnvapen då. Aldrig mera kärnvapen, och då hade ju varit Hiroshima och så. Men, vad ska jag säga? Jag gick ju inte med där, utan jag gick hem, och sen efter ett tag så fick jag veta att det fanns någonting som hette fredsrörelsen, och fredsrörelsen i Botkyrka, BUF ville de kalla sig för, Botkyrka, U-lands- och fredsförening. Och det var en avnämare till TUFF, Tyresö, U-lands- och fredsförening. Och så fanns det flera, jag tror 10 stycken sådana UFF-föreningar runt om Stockholm. Och så tänkte jag, nej men jag frågade dem. Gud, alltså jag tog mig samman och frågade dem om det fanns någon möjlighet och kanske vara med där. För att jag tyckte att jag hade egentligen, med min skuld, jag menar mitt skuldbelagda liv på grund av andra världskriget, så hade jag väl ingen chans att få komma med där. Och då sa Bertil Englert, som var ordförande då i BUF, att... Konstnären. Ja, men det är klart att du ska vara med här. Det är du som ska vara med här framför allt. Ja. Och så gick jag med där, och så började ett fantastiskt liv för mig, måste jag säga. Jag kände mig hemma, och det tog inte 2-3 år kanske, så var jag ordförande i BUF själv. Jag vet inte, jag höll mig framme på något jäkla sätt där. ja, just det. Men ser du en rak linje från din barndom i kriget och sen till detta, att det här rörde ditt hjärta när du såg det här tåget? Ja, det gjorde ju det. Jag tänkte, allting gick upp för mig. Men min mamma hade förlorat sin äldste son i kriget. Då väntade hon Ida, eller Fride, min lilla syster. Och hennes man, min pappa, han dog en vecka före krigets slut. Och det var något fruktansvärt. Och det upplevde jag mycket, mycket starkt. Och hela denna efterkrigstiden. Och ryssarna var ju vår besättningsmakt. Mm. Och vad som hände där, jag vågar ju inte... Ja. Men jag tror ju att mamma blev ju inte så väl behandlad av de ryssarna. Och det var flera kvinnor där. Och min syster, jag tror hon hade redan fött sin lilla son. Och hennes man var, man visste inte var han var. Så allt sånt. Alltså ett jävla, förlåt. Men det var i alla fall ganska hemskt. Och framförallt var det hungern. Hungern som jag minns mest, kan du tänka dig. Att det var så fruktansvärt lite mat efter kriget. Och min bror, som Reinhold, 10 år äldre än jag, han var ju jämt så jättehungrig. Och mamma försökte dela upp den ransonen som han fick varje dag dock, ifrån kommunen eller så. Så delade hon upp det, och alla skulle få det, och skulle vara rättvist och rättvist. Men herregud, han var ju 10 år äldre, och han var ju så mycket hungrigare, så han åt hela min ranson också. ja. Men du, nog pratade om det i alla fall. Hungern minns jag. Och sen, men också en sak, att en slags sammanhållning efteråt, efter kriget, mellan folk. Det var, alla var satt i samma båt. Om de har varit rik innan, så var de inte rik längre. Och ingen var ju stängt taget särskilt rikt heller.
Men ja, så var det med det. Du sa någonting om din skuldtyngda bakgrund. Visst. Och det var ju alltså detta att ni i Österrike var på fel sida i världskriget. Ja, det nämnde jag ju. Det fyllde er med en skuldkänsla. Absolut, absolut. Mm. Även barn. Ja. Mm. Absolut. Och det kände jag igen, om vi kan komma tillbaka till det sen när flyktingarna kom hit ifrån Jugoslavien. Så kände jag att de också, de som var serber som sen bodde hos oss också. Utpekade. Mm. Att de kände ungefär detta som jag hade känt. Mm. Så det kom igen. Mm. Okay. Ja. Ola, ja. Vad är din bakgrund? Ja, den är helt annorlunda. Vi sitter ju här i en gammal affär egentligen. Här växte jag upp och då var det en speceriaffär här. Driven av mina föräldrar då. Och min pappa, han var också en teknisk man. Han var ortens fixare. Och kunde lösa alla problem med båtar och motorer och sånt. Och kitta fönster och göra sådana praktiska ting. Och det lärde han mig också ganska mycket av. Min mamma hade en väldigt stark social engagemang. Så hon hjälpte till både i åldringsvården här i området. Och hon samlade ortens barn till sångstunder. Och likaså tog hon hand om en och annan person som var sämre bemedlad eller lite utslagen och kanske drack lite för mycket. Bjöd hem dem till oss och fira jul och så. Så att jag fick en lite känsla för detta sociala då. Sen kom ju, det här var ju ett fiskeläge. Och där sprang jag nere bland sjöbodarna. Det finns en här bakom som jag var i nästan varenda dag. Och tittade på när de agnade sina backor och så. Och det var ett levande fiskeläge. Där alla hade någonting att göra och ingen var ju stormrik på något sätt, men alla klarade sig hjälpligt. Kanske en annan familj hade det extra svårt. Men så småningom efter världskriget, då började ju den politik som skulle skapa en större jämlikhet i Sverige. Och då beslöts det att människor som bor på landet, fiskare, jordbrukare och andra småhantverkare, skulle man försöka göra det möjligt att de skulle få samma inkomstnivå som industriarbetarna i stan. Och det ledde ju då till rationaliseringar, alltså sammanslagning av små jordbruk till stora och nya stora fiskebåtar och allt sånt där, krediter och så. Och detta ledde ju till en viss utslagning och många fick lämna, av mina jämnåriga fick lämna orten och åka till stan och leta efter jobb där. De kunde jobba som besättningsmän på en boxerbåt i hamnen eller som vaktmästare i en skola eller vad som helst. Och själv blev jag skickad i skolutbildning i Uddevalla och blev så småningom filosofiemagister som det heter. Detta bakgrund som ofta kunde upplevas som en djup orättvisa mot landsbygdens folk, trots att det var väl menat. Den ledde ju till känslor av att samhället måste rättas på något vis. Och man började se sig om efter hur går utvecklingen till och vad är det som händer i samhället? Och jag var inte ensam bland mina lärarkollegor så småningom att tycka att den här utvecklingen kommer inte att hålla. Det går inte att bara växa och växa och växa och förbruka resurser. Så det ledde ju till så småningom ett fördjupat socialt intresse hos mig och därmed att jag också hoppade av lärarjobbet. Mm. Alltså ja, du är redan hos läraren. Ja, det tog ju lång tid innan jag blev lärare. Ja. Det rådde kanske på att mitt uppvaknande kom så sent. Ja. Att jag definierade inte min situation och vad jag ville. Det kom senare. Ja, just det. Fast jag var alltså på fredsfronten, för jag säger det. Ola, han pratade mycket om miljön. Han var väldigt tidigt miljömedveten.
Och det blev ju också så småningom, men hos mig var det ju rättvisefrågorna och freden. Alltså freden med stort F, det var ju kom framförallt. Så att det där med BUF, och så BUF var ju ansluten till Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen. Och där hamnade jag också sen så småningom. Jag arbetade till och med på deras kansli ett tag. Men jag var vetgirig. Och jag skulle läsa mer och jag skulle... Och barnen var ju små. Jag hade ju ingen egen inkomst då än så länge. Utan min man, han var modellfilare på Alfa Laval. Ja, Alfa Laval. Och det var väl, ja, vi hade byggt ett hus och det var ju, gick ju ingen nöd så, men min törst efter att lära mig mera, veta mera, smälta in i ett samhälle som min man som var 10 år äldre redan hade gjort så långt innan, så det förde just så småningom fram till att vi skildes, men vi var ändå gifta ganska länge. Och däremellan kom ju 68, och 68 var jag i Paris och Majrevolten, och det var ju helt... Jag visste det, att nu skulle allting förändras och allting skulle bli så jäkla bra. Ja, jag bedrog mig. Men, ja. Du bedrog dig, ja. Inte andra, ja. Ola, du... Ditt engagemang i miljö, det hade någonting att göra också med, alltså det uppstod medan du var lärare. Du kom väldigt fram snabbt till att du inte var lärare. Det var då börja artikulera. Jag hörde namnet Borgström till exempel. Ja, just det. Jag läste ju lite böcker, och det var Georg Borgström, den näringsforskare som inte fick någon chans i Sverige utan flyttade till USA. Och skrev sina böcker där. Han skrev bland annat om gränserna för vår tillvaro. Att vi kan inte hålla på att förbruka och växa hur mycket som helst. Och det här var 50-talet någon gång? Det var på 60-talet. Tidigt 60-talet. Ja. Och han skrev böcker in på 70-talet också, som var mycket avgörande. Och så hade vi ju den stora stjärnan Rachel Carson, som skrev sin bok Tyst vår om de här gifterna. DDT och dess olika varianter. DDD, DDE och så vidare, och hur de ackumulerades i kroppen och gick i koalition med varandra och ställde till med ännu värre skador. Och så jag blev väldigt tagen av detta och började propagera för det även som lärare. Det var kanske inte helt i linje med mina ämnen, men det blev så. Det var av hjärtat är fullt, där de talar. Det är viktigt. Och så på så sätt så började det som ett miljöengagemang, men också fördelningen i världen. Den gjorde ju Borgström också klar. Så att för min del så innebar det att jag kände att jag måste göra någonting för världens fattigdom. Jag måste bidra på något vis. Och det ledde ju också till att jag hoppade av lärarjobbet och for till Indien som volontär för att genomföra ett fiskeprojekt i liten skala i storstaden Madras, som den hette då. Idag heter den Chennai. Så jag tillbringade 2 år där, och det ledde ju tyvärr till att jag insåg att det där fiskeförsöket var fåfängt och att det var lika bra att lägga ner det. För de ekonomiska förhållandena i fisket var inte sådana att det kunde betala sig med modernare metoder och båtar och annat sånt. Mm. Så ja, så små... Även jag hade ju haft en familj då, va? Och det ledde ju till den tragiska upplösningen av den familjen. Så att Ernie och jag, vi var fristående personer när vi träffades så småningom. Fria holter. Men alltså, friholterna, ja, just det. Men du, alltså det där, efter 68, då var ju jag såld på det här. Och jag vet inte hur många, jag läste på kvällsgymnasiet då fortfarande lite till. Sen gick jag in på universitetet. Men så jag läste på kvällsgymnasiet, jag var väl borta 4 kvällar per vecka. Men jag hade ju min Herman som tog hand om barnen och huset och allting, det får man ju säga. Han ställde ju upp i alla väder, även om han inte var med mig alla, alltså ja. Men sen kom det ju 71, och då blev det krig i det som sen blev Bangladesh, Öst- och Västpakistan, och det engagerade jag mig enormt mycket i.
Och vi satt med en väninna utanför pakistanska ambassaden och hungerstrejkade. Dag och natt, jajamensan. Sen bildade vi en Bangladesh-förening. Och sen så 72 eller 73? 73 åkte du till Bangladesh. 73, ja, 72 skildes vi, som jag nämnde förut. Och jag bryta in här? Ja. Då var jag nämligen anställd av den lilla föreningen Svalorna. Som deras informations- och rekryterare. Ja, så jag rekryterade en volontär som skulle åka ut till Bangladesh. Med sin egen gamla Ford Taunus. En skraltig bil. Och han ville finansiera resan genom att ta med passagerare. Ja, just det. Bland annat mig. Betalande passagerare. Ja, men alltså, jag kände ju honom sen förut. Vi hade ju gått samma studiecirkel om ekonomin, vad det nu var. Hur som helst så frågade han om jag hade lust att hänga med. Och det, jajamensan, mitt Bangladesh. Det var ju mitt drömmas mål. Och det tog en 6,5 veckor att ta mig dit. Men innan dess, jag var ju också 68 då var jag, ja då läste jag fortfarande. Men jag började redan arbeta som lärare. Och det du nämner, vad du hade gjort som lärare som kanske inte föll alla i smaken. Det gjorde ju jag också. Jag var min klass, jag tänkte vi kunde gå ut och demonstrera lite på skolgården. Och mot orättvisor eller vad vi nu hade tagit upp på undervisningen. Så oskyldigt. Och vi gick där och barnen, de var eld och lågor och de skrev banderoller, gjorde, målade och skrev väldigt enkla sentenser och så. Men i alla fall, det föll ju inte god jord och då är jag kallad till rektorn. Och då skulle det skulle bli ett sammanträde rätta ting. Okej, men jag överlevde detta. Men i alla fall, jag menar, vi var, alltså, du märker, vi gick åt samma håll. Det var inte konstigt att vi träffades, menar jag. Jo. Men 73, som sagt, då åkte vi till Bangladesh och det tog ju 6,5 veckor. Och det var världens upplevelse naturligtvis. Och sen hemkommen därifrån då så, ja, vad ska jag säga. Då var ju allting var jag tyckte att det var fruktansvärt hur vi levde i vårt land, i Sverige, så utan eftertanke hur andra hade det i världen och hur vi levde över våra tillgångar. Och det gjorde inte vi egentligen. Jag har alltid hållit mig ganska sparsamt, om man säger så, för att inte tala om Herman, han var jättesparsam person. Och vi hade minsann aldrig gått ut på en restaurang för att äta eller någonting sånt överhuvudtaget. Utan vi höll oss till vårt lilla liv och barnen och så vidare. Men då kände jag att någonting måste förändras. Det måste ske någonting mera. Och detta att jag hade arbetat som lärare, det var inte intressant längre. Jag tänkte nej, någonting annat. Och då så träffades vi. Eller hur? Och hur gick det till? Vilket år var det? 73. Då skickade jag ut er på resa. Ja. Ja. Per bil till Indien och Bangladesh. Men vi träffades på allvar sen först när Ernie hade kommit tillbaka. Och vi hade ett litet möte med Svalorna i Stockholm. Och där sammanstrålade vi. Det var en mycket intressant historia, men den kanske vi ska spara. Det är väldigt intressant, därför att han, alltså, där sitter jag i allsjöns ro och tänkte, ja men intressant möte, ja men jag var ju mycket vänstrare, herregud, jag hade röstat på Klaté i skolvalet, herregud, alltså universitetet, men Nobla. Så de ville så få in mig i den där styrelsen för antingen var det Svalorna eller var det? Ja, det var Svalorna. Svalornas riksförening. Emmaus. Aha, jag drar det, okej. För du hade ju varit i Bangladesh och du hade ju lite begrepp om det. Okej, som det är sant. Ja, okej, va. Men då hade vi ett väldigt trevligt möte och då hade han ingenstans att övernatta, hör och häpna. Så jag sa, ja men du. Ja, men min väninna som jag bodde hos då, hon är inte hemma just nu, men du kan övernatta hos mig. Ajajajajaj, jag skulle aldrig ha sagt det. Det slutade som man kan inte suttit här kanske.
Så är det. Ja, och sen så, härligt, ja, härligt. Det var det, ja. Och härligt. Detta var år 74. Och samma år, ja, då förlovade vi oss. Sen gifte vi oss i september. Och i december åkte vi till Bangladesh. Fattar du? Alltså, så. Efter att ha gjort en hel del annat också emellan. Jo, jo. När vi är vid 70-talet så måste jag också fråga, vad betydde Vietnamkriget för dig? Just det, Vietnamkriget var också. Ja. Det var väl det som väckte mig på allvar också. Mm. Det var inte jag som vaknade, utan det var en av mina elever som visste lite mer än jag, som fick mig att se, öppna ögonen vad det var för någonting. Kriget har ju på olika sätt varit en röd tråd, eller vad man ska säga, i ett liv på olika sätt. Ja. Va? Och Bangladesh var också... Sydafrika som ni har engagerat i också. Men Vietnamkriget var det. Vietnam har ju varit en eye-opener för många unga människor. Jag var med i denna rörelsen helt och hållet, alltså 150% och med på alla demonstrationer som var, jag vet inte, jag förstår inte riktigt. Jag drog med mina flickor, ska jag säga också. Jag ville engagera dem, men det var kanske inte rätt sätt att göra det, genom att tvinga med dem alltid. Nej. Ja, det får jag intervjua dem om. Ja. Ja, 1987 startade vi på vår brygga ett café som vi kallade Bryggcafé Stocken. Det var för oss ett solidariskt café där allt var hembakt och hemlagat. Och jag ska läsa vad det står på menyns framsida. Våra tårtor och bakelser är hemlagade, liksom vårt bröd, vår saft och vår glass. Vi försöker få fram naturligt framställda råvaror, producerade så lokalt som möjligt. Äggen är värpta av lyckliga höns hos Bertil Abrahamsson i Kalseröd och hos Kerstin och Thomas Ivarsson, Härröds gård i Henån. Det ekologiskt odlade mjölet kommer från Ingrid och Per-Olof Larsson, Lögens kvarn i Lyse. Om vi alla väljer att äta sådana produkter gör vi också en insats för miljön och den lokala utvecklingen. Det solidariska kaffet, teet och kakaon, rörsockret och vaniljstängerna köper vi till rättvisa priser från länderna i syd. Ett steg mot en lokal utveckling också där. Folken i dessa länder ska kunna bestämma över sina resurser, liksom vi över våra. På den grunden kan vi handla med varandra som jämlikar. Tänk globalt, handla lokalt. Bravo! Vad har detta med fred att göra? Ja, vi kan säga varsin sak om detta. När man skapar en rättvisare handel
så minskar man orättvisorna på olika ställen. Både här och borta. Hemma och borta. Mm. Och det minskar också anledningen till konflikter. Och det är en väg till en positiv utveckling som gör att människor får det bättre och får det på ett fredligt sätt. Mm. Och det innebär i sin tur att de som styr och befaller, de får mindre att säga till dem. Och det kan vara en nyckel till en fredlig utveckling. Mm. Ja, det kan man säga. Man kan också säga att vad vi eftersträvade egentligen, det var inte bara det, allt det som Ola läste upp nu, utan att de som satt där, och de kanske rent av blev bekanta med varandra. Och vi hade ganska många utländska gäster, särskilt faktiskt från Tyskland, Österrike, Frankrike, Schweiz, ja, you name it. Och naturligtvis de nordiska länderna. Men och då till och med, och så hade vi gjort de här lapparna. Jag vet inte, ska jag visa upp en sån? Mahatma Gandhi strömmar hette till exempel en av de lapparna. Ja, ser du det? Ja, just man kan det. Nämna att vi döpte våra bakverk efter våra politiska förebilder, idoler. Och när Amandla Mandela fick en tårta, då satt han ännu i fängelset. Ja. Och Rosa Luxemburg naturligtvis, och våra mödrar. Och Elin Wägner. Elin Wägner och... Berta von Suttner, hon fick också en tårta. Och för alla dessa tårtor och bakelser så skrev ju de här små lapparna där de är beskrivna. Och detta föranledde en kvinna som visade sig vara en översättare. Och det var väldigt synd att de utländska gästerna här, som vi precis blev så bekanta med, att de inte kan läsa det själva. Så jag kan åta mig att översätta. Och det gjorde hon. Hon översatte alla dessa lappar till engelska. Och sen tänkte vi att de flesta kan engelska, det behöver inte vara tyska också. Men hon hade åtagit sig, hon kunde göra det även på tyska. Ja. Men just det här att komma samman och må bra och börja prata med varandra. Vi tyckte det förde till en sån underbar förbrödring. Tack vare att man mådde bra. Ja. Men vi tyckte ändå att det kanske inte räckte. Så att vi kom på att vi skulle en gång per vecka, varje fredag, skulle vi också ha musik. En musikkväll. Och denna musikkvällen skulle gå i FNs tema. FN hade varje år ett tema. Det var kvinnorna, det var miljön, det var hungern. Men i alla fall, alla dessa teman försökte vi då. Att de som sjöng här vid bad, de kan ni hitta på. Sånger och melodier som skulle passa in på det temat. Och det gjorde vi. Det var ett plus utöver det här. Sen ska jag säga också att vi själva, vi hade avstått från att skaffa bil. Och vi hade ju heller inte råd att ha bil. Men vi cyklade eller vi åkte med båten och köpte in alla de varorna hos bönderna runt omkring som vi använde kaféet. Det tyckte vi var ett plus också. Att vi kunde gott säga, ja, det är verkligen hemmagjort på alla fronter. På nätten, ja. Jag minns ju jag själv stod i köket och hjälpte till att baka och gjorde degar och så vidare till alla kakorna till nästa dags konsumtion. Visst var det kul, va? Visst var det jättekul. Ni har jobbat jättehårt. Ja. Tråden här är uppenbarligen fred och den har ni praktiserat och lärt ut på många olika sätt med både bokförlag och fredsförening, föredragsserier, poesi. Berätta lite om utöver kaféet, vad var då de andra verktyg för att bre ut fredens budskap? Ja, alltså ett var ju, vi var ju inte bara tårtbagare och bakerskor, utan vi skrev ju också hela tiden. Till exempel, vi skrev en bok som heter Med ansiktet mot vinden. Det skrev vi direkt när vi kom hem från en av våra resor till Indien. Och vi skrev i de här... Nej, det får du ta, Ola. Ja,
Vi arbetade i 8 år i en förening i Göteborg som heter Fredspolitiska föreningen PAX. Och där hade vi först och främst då ett bokcafé som en del av de aktiva skötte. Och så hade vi ett bokförlag, Haga bokförlag, där vi utgav det just denna bok. Och en del andra böcker. 13 böcker gav vi ut under årens lopp. Och så hade vi en tidskrift som vi hittade på. Milda makter hette den. Och den innehöll mycket av kompetenta fredsforskare från olika ställen. Och här har vi till exempel ett nummer som visar på våran aktion i Bofors mot deras vapenexport. Där vi visade hur blodigt hantverk det egentligen är. Mm. Och av det hade vi också den tidskriften PAX som utges av Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen. Den gav vi ut i Göteborg i ganska många år. Och det kom ju så småningom att upphöra. Men till historien där hör att från NATOs dubbelbeslut om utplacering av kärnvapen i Europa 1979 den 12 december så hade vi årliga protestaktioner mot detta. Så att 12 december hade vi Lucia för fred. Och vid denna demonstrationen så förbjöd vi banderoller. Utan detta skulle bara vara en marsch i glädjens tecken, och vi sjöng Lucia-sången där Ola skrev nya texter varje år. Ja, alltså detta var enormt populärt. Och detta just att man inte höll på och skrek. En fredsmarsch utan banderoller, jättebra. Jag kan föredra. Kan du framföra en historiska? Ja, ska vi sjunga den? Här är till exempel en av dem. Det blev olika år. Kärnvapenmakterna leker med ödet. Upplös nu pakterna, fördela brödet. Stopp nu för SDI, gör världen vapenfri. Laservapen och elände till världens ände. Och stormakters mörka tid skall slutligt falla. Rättvisa, ljus och frid skapar vi alla. Äntligen skrotar vi all vapenindustri. Sjung och tryck varandras händer i alla länder. Mycket bättre än banderoller och slagord. Ja, men du kan tänka dig, jag visste, och alla sjöng av hjärtans lust alla dessa verser. Ja, sen hade vi ju inte bara vi hade fredsrörelsen i Göteborg. PAX hade ju den här milda makten sen. Men det fanns ju också en vi människor som jag skrev ledare i många, många herrans år. Så jag var ju ordförande där, jag tror 20 år eller så. Vi människor. Som gavs ut av vem? Som gavs ut av SKV, Svenska Kvinnors Vänsterförbund. Ja, just det. Men det var, vi hade otroligt, jag bläddrade just igenom den före din ankomst. Och det var otroligt många fredsartiklar, må du tro. Inte bara skriven av mig, utan av många andra också, även av oss tillsammans. Så att detta höll vi på samtidigt. Jag förstår inte hur den är så vi egentligen. Vi förde en tidningsdebatt i lokalpressen i Göteborgs-Posten och Göteborgs-Tidningen. Och det har ni gjort hela tiden. Ja, och det gör ni verkligen idag. Ja, än idag. Mm. Varför är det så viktigt för er? Ja, varför det är så viktigt? Därför att det är uppenbart det viktigaste som finns. Jo, men också skriva i lokalpressen. Ja, alltså, ja, lokalpressen är ju den närmaste av alla läsare överhuvudtaget. Där är det ett mera
personligt förhållande kan man säga. Mm. De vet att vi bor på Stocken och så vidare. Vi kan nås. Och, alltså det är inte bara positivt alla gånger. Vi har också fått skit i vår brevlåda. Alltså riktigt bajs. Fattar du? Och Ola sa ja men nu, så länge det är bara bajs. då har ni uppenbarligen skrivit något väsentligt. Men det pekar ju naturligtvis på nästa fråga kring fred. Och det är det enorma arbete som fredsföreningen har gjort av folkupplysande karaktär. Alltså år av föredragshållare som kommit hit. Och inte bara pratat fred, men väldigt mycket annat också. Därför att ni har, och det tycker jag är så viktigt att få fram, ni har ju en mycket bredare uppfattning av vad fred är än att det bara är att bekämpa vapensystem. Ja. Berätta lite om varför den här samhälleliga information, debatt, möten, kaffet, församlingshuset, kulturhuset. Mm. Varför det är det bästa sätt kanske att komma ut med ett helt annat budskap på? Ja, jag tror att man måste så småningom genomskåda all propaganda och andra vilseledande fakta som man hela tiden matas med. Och det kan man komma åt från helt olika infallsvinklar. Och det är så att freden är inte något alldeles separat och isolerat ifrån vår vanliga tillvaro. Utan det är det som vi åstadkommer i vårt liv och vardag. Det skapas fredliga förhållanden. Och i en kultur där fredliga förhållanden råder, där kan man verkligen börja tala om fred. Och den blir fredsskapande även utanför sina egna ramar. Det påverkar. Och jag tror att Sverige en gång, ända fram till 80-90-talet, var en förebild för många andra länder i vår fredsskapande. Ja, och fredsskapandet byggde på en social rättvisa inom landet. Så att vi hade någonting bakom oss att tala om. Så är det tyvärr inte längre idag. Utan nu har våra svenska politiker anammat toner från andra håll. Och det är ju så att det blir allt mer av propaganda som styr agerandet. Och det är ingen tillfällighet att Sverige idag upprustar, fördubblar sin rustningsbudget från 45 miljarder per år 2020 till 90 miljarder 2025. Ja. Och det är under inflytande från annat håll. Det är ju inte bara nu som det är kallt krig, utan kalla kriget härskade också på 80-talet. Och det märktes ju så småningom ganska mycket. Och då gattade sig kvinnorna i Norge, startade med det hela, att ska vi inte ta och försöka gå fredsmarscher. Det var fredsmarschernas tid då, 81, 82, 83, 84. Och vi gick med i en till Minsk, nämligen till Minsk. Och om det någon gång vi verkligen på riktigt upplevde hur det var i Sverige, som vi ännu talade väl om, vi själva sa, jo men i Sverige har vi det så, vi, och allt är så bra och allt fredsarbete går så framåt och så. När vi kom tillbaka från Minsk, då var vi inte vattenvärda. Det var alltså alldeles, vi åkte iväg och var i Stockholm i stora gyllene salen, ja, just det, i stadshuset. Ja, och folket där, kommunfullmäktige och så vidare, de hälsade oss då välkommen och önskade oss god resa och alla hälsningar till detta stängda Sovjetunionen som vi skulle åka till. Men när vi kom tillbaka, när vi hade träffat alla dessa tusentals kvinnor på gatorna och dansade med dem i Minsk och i Moskva och Leningrad och så vidare. Då hade vi, vad hade vi gjort med fienden? Vi hade dansat med fienden, ungefär så. Och vi blev så illa behandlade så vi sa,
Alltså, vi började nästan hata, ska jag säga det. Så illa var det. Att de fattade ingenting. Nej, då var vi bara köpta. Då var vi köpta. Att de grät med oss på gatorna i Minsk eller så. De var bara, jag vet inte, var det krokodiltårar? Mm. Eller de hade väl ansträngt sig för att gråta då. Därför att de var så lyckliga när vi kom dit och vi skulle äntligen förena oss. Och de hade lidit också av detta. Alltså hatpropagandan mot väst och vice versa. Och så att vi sa att vi måste göra om detta. Och nästa resa, alltså första resan var ju till Paris. Och nästa resa då till Minsk. Och tredje resan gick till USA. Till och där kunde vi hade alltså inte råd att vara med. Men de som var med där, de var ju väldigt besvikna. Därför att det var inte längre vägar man kunde gå på. Det var autostrador i mängder och väldigt svårt framkomligt och inte heller så lätt att träffa folk. Mm. Konstigt nog, va? Mm. Ja. Det så tycks att, ha varit lättare att träffa folk i Sovjet. Ja, faktiskt. Men vad jag ska säga också, det blev ju också vänskaper över gränserna där som har hållit i sig, många av dem. Och nu alldeles nu denna, ja, vänta, 2019 var det väl sista gången vi hade föreningsmöten, eller hur, före coronan, så tog vi fram det här igen och frågade om det inte var dags igen att försöka se på såna här stora resor till varandra. Och när sen kom coronan, men jag vet inte, vi känner i alla fall detta. Trots att man kan skriva till varandra via datorerna och man kan till och med titta på varandra på datorerna, så är det inte samma sak som att träffas på riktigt och kramas och tala om allt mellan himmel och jord. Så att någonting sånt skulle jag gärna vilja få igång igen. Stora... Det personliga mötet. Ja, precis. Ja. Vi pläderar ju också för att man måste öka kontakterna mellan Sverige och svenskar och ryssar exempelvis. I synnerhet. På alla möjliga sätt. Via handel och turism och kulturutbyte och på alla olika sätt. Ni har ju varit pionjärer på det som man kallar medborgardiplomati. Alltså det som regeringen inte kan göra, det är något som människor ofta medborgare kan så göra. Är det ju, så är det faktiskt. Kväkarna gjorde det också och andra folk som träffade dissidenterna i sina lägenheter i det gamla Sovjetunionen, författare till författare, professionella grupper, läkare mot kärnvapen och så vidare. Alltså allt det där är ju egentligen det som har flyttat världen mycket mer än vad regeringen har kunnat komma överens om. Mm. Men en sak som jag tycker är viktig, det är detta att ni har brett ut fredsbegreppet till också kultur, till dialog, till samvaro. Mm. Ni har också i det sättet ni har gjort det på sagt, det är glädjen, det är det positiva, det är visionen om det konstruktiva, och inte bara att vi ska vara emot någonting. Nej, just det. Var kommer det ifrån hos er båda? Att den här livsenergin, det positiva, det konstruktiva, och inte bara som jag måste säga merparten av många fredsrörelser sagt aktiva, är ju inte fredsaktiva. De är antimilitarister och anti-någonting och antikrig, vilket är bra. Men ni har alltid haft en andra hållning också, att efter det kritiska så kommer det konstruktiva. Var kommer det ifrån? Ja, alltså jag vet inte, jag orkar inte vara arg så länge. Jag kan bli jättearg. kan hon bli riktigt arg? Nej. Ja, just det. Men så skrattar hon mot mig och så ler hon mot mig. Nej, men vi har väl alltid haft den känslan av att fred är inte bara frånvaro av krig, utan fred är en positiv utveckling i samhället. Ja, just det. Och det man måste bidra till också. Man måste vara samhällskritisk hemma hos sig och inte bara kritisera andra länder och deras regimer och allt vad man kallar dem för. Mm. Så att vi måste vara konstruktiva. För min del så har jag ju skrivit några diktsamlingar till exempel. I det som synes ske och mot maktens språk och
rasismens rötter som jag en gång hoppade skulle komma att slå i skolor, och den är rimmad vers. Men det var ingen som nappade tyvärr. Och rasismen är så mycket framme just nu. Ja, rasismen är ju väldigt aktuell, och så har vi synvändan. Det är ju en synvända som fordras. Man ska inte inbilla sig att det är någon slags hot i Östersjöområdet, för det är inget hot där. Vi kan göra det till ett hot. Ja. Man kan bete sig så att man får fienden naturligtvis. Ja. Jag skulle vilja höra med er till att runda av den här, det här samtalet eller den här delen av med freden. Vad är det, tror ni, som gör att Sverige under de här åren har gått i en helt annan riktning än vi hoppades, än vi trodde, än det fanns förutsättningar för? Mm. Alltså, för de som är lite yngre, vi kan säga att Sverige var ett neutralt land. Ja. Sverige var ett starkt försvar. Sverige har alltid varit en stor vapenhandlare relativt för sin befolkning. Men samtidigt så hade man Olof Palmes kommission tidigt på 80-talet om gemensam säkerhet. Mm. Vi hade socialdemokrater som ner genom Europa arbetade för förtroendeskapande åtgärder, OSCE. Ja, vi hade idén om hotline som man skulle tala med varandra och inte riskera kärnvapenkrig och misstag. Vi hade Willy Brandt som tysk kansler som öppnade upp med sin ostpolitik. Alltså idén om att vi ska ha, och Kreisky också. Ja, väldigt viktigt, Och hela den där del av en sorts fredlig förändring av världen som Sverige ju också stod för när det gäller Vietnamkriget. Det lilla landet som sa att folkrätten är viktig och vi små länder måste stå tillsammans om folkrätten, därför att de stora kan ge fan i folkrätten, men vi kan inte det som små, folkrätten är ett skydd för oss. Vad tror ni, om ni skulle säga två eller tre saker som har gjort att allt det har glidit bort i svensk utrikespolitik? Vad är det som har hänt? Alltså man frestas ju att säga att det var, om du nämnde Palme här, att det var sådana ledare som Palme som hade ett sånt starkt inflytande. Alltså man frestas säga att vi önskar oss en Palme igen, fast det är lite farligt också att det är en ledare som ska göra allt. Men vi... Det var ju också en del av partiet. Alltså nedrustning var ju en framstående internationell solidaritet och allt det där. Och utvecklingsbistånd och så vidare. Det var ett barnperson, men det var också en person. Det var en svensk identitet också. Att verka för nedrustning, avskaffande av kärnvapen och så vidare. Och det höll i sig så länge att även ännu idag kan vi få besök från andra länder där de hänvisar till Sverige. Hemma, och när vi åker till Österrike så hänvisas det fortfarande till Sverige. Ja, men det är vårt föregångsland i alla. Nej, försöker jag säga, det är inte längre. Så övertygade var de om detta. Mm. Det hölls oss 200 år av icke-krig. Vad betyder inte det? Det måste ju betyda allt alltså. Att människor blir fredligare. De går inte ut på gatorna och slår varandra på käften. Och nej, det gjorde de kanske inte för 10 år sedan. Nej, det vet jag. Men nej, alltså, jag har inget bra svar på det, måste jag säga. Det är... Nej, men ni har upplevt det. Ni har upplevt den perioden där den svängningen har ägt rum. Absolut. Ja, den har det naturligtvis också att göra med en avintellektualisering av försvars- och säkerhetspolitik. Det är inte samma roll i våra media heller. Nej. Det är väldigt svårt, som jag ser det, att lyssna på folk, att hitta folk idag som talar om fred i våra media. Nej. Det är säkerhet, upprustning av vapen som diskuteras. Men också, vet du, vi har ju haft, eller har fortfarande, ganska högkvalificerade föreläsningar i fredsrörelsen på Orust. Ja, ni har och, det. Men jag menar alltså även där att det är inte så längre att alla sen efteråt, de applåderar, de tycker det var jättebra och kaffet var fint och tillbehör och sånt. Nej, de går hem och säger tack så mycket, det var bra. Men
tidigare var det ju så att jag, kan vi också få bli medlemmar och vi vill vara med och så här. Ingenting av denna aktivitets känsla, behovet av att vara aktiv själva på något annat sätt. Speciellt väl inte hos yngre människor. Nej, yngre speciellt, människor, det är mänskliga rättigheter och miljöproblem. Nej, men freden har försvunnit från de yngre generationerna. Ja, och där frågar vi ju oss om det är falsk väg som vi går, att det är inte det här att hur ska vi kunna locka folk att sitta där 2 timmar på en kväll och hålla höra på föredrag. Det är inte inne längre, men jag envisas ändå med att det är viktigt att det finns. Och ifrån biblioteket till exempel, där säger de ju gärna, ni är så eftertraktade och det är så, och alltså ja, jag vet inte. Mm. Men vi ser inte det. Vi blir lite fler i föreningen, men det dör ju undan folk också. Mm. Så att vi är inte mycket mer än 300 medlemmar, eller vad är vi kanske? 350 kanske? Det är inte många som är någonstans idag. Ja, nej. Och det är ni på en liten ö. Ja. Så är det. Vi skulle egentligen... De aktiva medlemmarna är det långt emellan. Det är det faktiskt. Det är väldigt få som blir aktiva. Men de är stödjande medlemmar i alla fall. Mm. Och visar, markerar vad de tycker är rätt på det sättet. Och en oro. Ja, just det. En oro, naturligtvis. Men vet du vad, för att på något sätt komma tillbaka till det här som vi började med kaféet. Vi har ju haft en förening eller en grupp som vi har startat, nämligen Tizerrepubliken. Eller vi har inte... Ja, det får du nog berätta vad det är. Ja. Mm. Ola, vad säger du? Alltså, det är så mycket att säga om Tizer. Då är vi på 1992 när kriget började i Jugoslavien och det sammanbrottet för Jugoslavien som en sammanhållen stat. Och om själva sammanbrottet kan man ha mycket att säga som inte alls liknar det som är den offentliga sanningen. Utan det var krafter som ville bryta upp Jugoslavien. Och i det sammanhanget så har man ju koncentrerat sig på att Serbien var den stora förstöraren av Jugoslavien. Och allt det där, om det bör man egentligen samtala mycket, för det är fullständigt fel. Och... I Serbien, där startade en rörelse som var emot kriget och med mycket stora demonstrationer och folkvandringar och värnpliktsvägran, alltså krigstjänstvägran. Då det pågick i Vukovar och så vidare där uppe i Kroatien, mellan Kroatien och Serbien, då vägrade hela byar att skicka en enda människa på militärtjänst i det kriget. Ja, det var så många. Och rent allmänt så vägrade en hög andel av de som inkallades överhuvudtaget i Serbien. Och det är jag inte säker på siffran längre, men det rörde sig omkring 80%. Ja. Som vägrade. Och i en bestämd by i norra delen av Serbien, det som kallas för Vojvodina, där bor det mycket ungrare och för övrigt 26 olika nationaliteter, där vägrade de inkallade i en hel by som heter Tresnevats att gå i militärtjänst. Och de inspirerades av 3 sjuksystrar på kliniken i denna by. Så 200 man vägrade. Ja. Och detta i sin tur skapade en viss oro i Belgrad. Ja, ska jag säga, där är till. Detta fick vi veta i det ena året när vi hade varit i Belgrad och kom tillbaka till Wien. Och hos en väninna som vi övernattade hos, där läste vi tidningen Taz, den tysk tidningen, vänstertidningen, om det här med Tresnevats. Nej, och vi har varit där då innan, vi var så irriterade, men det hjälpte ju inte. Men nästa år åkte vi dit. Då var vi där.
och lärde känna just hela och fick beskrivet för oss hur det hade gått till att dessa människor, att hela byn vägrade, männen vägrade att gå in i det militära. Att rektorn för skolan uppmanade dem egentligen till det, och att man bildade en grupp i den byns pizzeria. Ja, just i pizzerian som hette Titzer, därav namnet. I pizzeria, Titzer-pizzerian, där möttes man, och man höll ett fredsläger där och höll detta upprätt i tre månader. Mm. 2 månader, ja okej. Men du kan tänka dig, alltså då var de hade varit omringade, hela byn hade varit omringade av stridsvagnar i 3 dagar. Och alla var ju livrädda att de skulle anfallas. Men de höll ut och höll med varandra och var där i denna pizzerian. Och äggade varandra till att inte ge upp och inte ge upp. Och så drogs de där stridsvagnarna tillbaka. Och de byggde vidare på sin titser och kallade det så småningom för en republik som var öppen för alla människor från hela världen. Och då hade den de ju... andliga republiken titser för fred och gemenskap av alla människor. Och vad var det ni gjorde med dem här på Stocken? Ja, just det. Och då hade vi hört att i vissa delar, ja, i Tyskland bland annat, Österrike också, där öppnade man konsulat just för att stödja denna titzerrepubliken. Herregud, konsulat, det kan vi också göra. Vi öppnade konsulat på Stocken, det första i Sverige. Och 1995. Vi blev konsul. Det här ser det konsul och konsulinna. Ja. Så att vi tog oss det epitetet. Ja. Och sen hade vi denna invigning av konsulatet, och där var Galtung råkade vara här. Och där var Balu, våran gode vän från Indien, råkade just vara här. Och där var... Två krigstjänstvägrare som hade kommit till Sverige. Jajamensan. Och där Andras var, och där var Lajos Balla naturligtvis, som vi hade bjudit in. Som var den rektorn som hade spelat den här stora rollen i Vojvodina. Och där var... En skolklass ifrån Hunnebostrand där lärarinnan hade hört talas om detta, läst om det, vi skrev ju i tidningarna om det, och gjort en pjäs som spelades av hennes skolklass. Det var årskurs 6 eller någonting sånt. Ja. En fantastisk pjäs. Så det var en fantastisk dag med denna invigning. Ja. Där alla... och sen kom ju radion, gjorde intervjuer där samtidigt eller spelade in. Mm. Och vad var det mer? Vi hade musiker, violinister som spelade. Ja, just Helga spelade violin. Åh, herregud. Det var en fantastisk... Och en titzeltårta naturligtvis. Där kom titzeltårtan till. Ja. Så det här var ett stycke politisk symbol. Alltså symbolpolitik. Till stöd för vapenvägran i en krigszon. Men hör och häpna. Fullständigt originell idé. Ja, men visst. Och hör och häpna. Året därpå kanske, eller 2 år därpå eller så. Så hade vi besök i kaféet utav ett tysk par. Och de dröjde sig kvar. Och de hade barnen med sig också. De dröjde sig kvar till vi stängde. Och så kom de fram till oss och sa: du, vi skulle gärna vilja överlämna en CD-skiva. Med musik. Ja, vad är det om? Det var så här att de hade varit där året innan. Och hörde oss berätta om det där med titzer och titzertårtan. Och när de var hemma i Tyskland gick de på en konsert. Av en troubadur. Och den är troubaduren, han började sjunga. Gerhard Schöne heter han. Gerhard Schöne. Mm. Och han började sjunga om någonting som de kände väl igen. Det hade de hört titzer. I Sverige. Om titzer. På jorden. Treschnewatz, byn Treschnewatz och Sitzer. Ja, alltså en fantastisk lång ballad där hela denna historien, precis vår historia, berättas där på tyska av denne sköne.
Och då fick de, och han hade spelat in då den där sången. Då talade de om för honom att ja, naturligtvis. De hade träffat på det. Ja, och så fick de med sig denna sidoskivan där denna sången om Tixer finns också. Alltså därför jag gråta. Därför då tänkte jag, tänk alltså det här. Alltså vi inte håller mun, vi talar om allting för andra. Och hur saker och ting sprids det, på det märkligaste sättet. Ja, på det märkligaste sättet. Mm. Men jag tycker det är värt att verkligen sprida såna här historier, eller hur? Jo, men vi spred också möjligheten att bli medborgare i Sitserepubliken. Den andliga republiken utan några territoriella anspråk. Och utan pass förmodligen. Utan pass. Utan taggtråd vid gränsen. Den hade inga territoriella anspråk, bara andlig. Och så det innebar att vi i Sverige lyckades värva 200 medborgare i Sitserepubliken som vi sen höll informerade två gånger om året genom att skicka ut ett newsletter, alltså ett brev med information om vad som hände. Helt otroligt. Tack ska ni ha. Det var freden på många sätt. Och jag vet det finns andra sätt ni har jobbat för freden också. Ja, men det där med Tits, det var verkligen fantastiskt. Ja, men det är en så pass originell idé. Ja, originell. En andlig republik för fred. Visst. Tusen tack. Vad sant.